Jag heter Sven Sjöqvist och jag har jobbat i 20 år med psykoterapi i Skåne. Under några år har jag sökt rötterna till den skånska psykoterapin tillsammans med min kollega psykoterapeuten Hans Lidman. Denna novemberdag 2015 så har resan fört oss till Gunnar Windahl, som gjorde sig känd som en uppskattad lärare och föreläsare för den första generationens psykoterapeuter under 1960- och 1970-talen i Skåne. På sin hemsida berättar Gunnar Windahl att han jobbade vid den sociologiska institutionen i början av 60-talet, men i mitten av 70-talet gick över till den psykologiska institutionen, där han också senare disputerade. Han flyttade till Norrland i början av 1980-talet, och det är också där vi börjar vår intervju. Hur länge var det, bodde du där då, innan du kom hit? Jag flyttade upp 81 och sen var jag i Luleåboden alltså till 93. Sen var jag där 93, 2003 i Umeå. Mm, okay. Och sen flyttade jag ner här. 2003. Jag har ju varit frilans sen 81. Jaha, ända sen 81. Ja, jag var konsult i landstinget. Jaha. Så du har aldrig blivit legitimerad som psykoterapeut? Nej, jag hoppade av det. Jag blev antagen i Stockholm och så vidare. I psykoanalytisk institut? Ja. Men av många olika, jag blev mer och mer ambivalent. Det är ju som du själv säger, det var ju oerhört sektorn. Mm. Du har alltså behållit en mer oberoende position då ju? Ja. Det har ju varit det viktiga. Så du har haft stor påverkan, men du har ändå stått bredvid den här psykoterapeutiska rörelsen. Ja, så. Ja. Jag blev väldigt snabb. Jag vet ju inte hur mycket, det här är ju känsliga saker en hel del här, men en annan anledning till Langs, det var ju det, hans ram och konfidentialitetsbetoning. Ja. Konfidentialiteten hade man inga idéer om nere i Lund alltså. Inte ens i Köpenhamn? Eller? Nej, jag är framförallt, herregud, alltså jag hörde ju från andra som gick i terapi och samma, vad jag hade sagt. Okay. Och sådana där gick, och jag fick ju massa skvaller även från terapeuter, jag vill inte gå närmare in, men det var så att man höll ju väldigt lite på konfidentialitet. Mm. Det är två saker som gjorde att jag lämnade handledaryrket överhuvudtaget. Det ena var ju det att du kan inte jobba med enskilda personer i system. Du måste jobba med systemet också. Mm. Kan du inte det, är du körd. Du kan ingenting. Nej, men Gunnar har varit en observatör och sett det vi ser ju en utveckling härifrån. Som, vet, i svensk psykoterapi pratar ju om Hook-seminariet 1970. Mm. Som en startpunkt. I Skåne, där pratar vi om Marienlyst. Ja. Ett halvår innan Hook, så vi liksom vill gärna ha den här skånska, regionala, vi var först, vi vet bäst, vi klarar oss nog ändå. Ja. Det vill gärna hända det, va? Ja. Och då är det Marienlyst. Ja. Och där har du då, vilka har vi där då? Olsson och Erke, men också Eva Hansen. Eva Hansen och BUP-gänget i Lund. Lämte och känner du? Kolmodin och jag var inte med där också. Några BUP-gänget framförallt. Så där är det ett möte som sker som leder till GF, Gruppterapeutisk Forum. Ja, just det. Ja. Och där står ju analytikerna lite grann ute för dem. Sen har du att nästa steg i handlingen, det är ju Lennart Kaj och Eva Hansen som sätter igång den första psykoterapiutbildningen i slutet av 70-talet. Ja, just det. Ja. Eller, nej, 84, faktiskt några år in på, och där är jag med då. Då har jag kommit med i handlingen så att säga. Och sen sker ju hela institutionaliseringen av psykoterapi. Ja, jag ser det, för jag flög ner alltså från Norrbotten ibland. Alltså vi hade ju steg 1 och steg 2 utbildningar. Alltså.
i Norrland som jag har varit inblandad i rätt mycket. Mm. Nej, var det då? Det är så. Ja, det var en lång period. Mitten av 80-talet då? Ja, ja. Och en bit in på 90-talet också. Och du hade ingen... Nej, jag kom senare att ha en hel del att göra med utbildningen i Umeå. Steg 1 och steg 2. Mm. Även på slutet på kognitiv psykoterapi. Alltså. Mm. Men det var ju inte terapi, utan det var ju vetenskapsteori och affektlära och så. Mm. Alltså jag lämnar ju det där, alltså skolbildning blir för mig en anatema fullständigt. Alltså. Då måste man hålla sig utanför. Tro på skolor alltså, eller så. Det. Utan jag hyrdes jag in på en utbildning så var det ju för en överblick över till exempel psykoanalysens utveckling och sånt och sen en kritisk granskning av den. Alltså, precis som jag gjorde här, alltså med varför kom jag psykologin och sådana frågeställningar. Teoretiska och vetenskapliga. Ja, men jag hade, och sen var det någonting jag stöd, så var det väl en tid i alla fall, det var ju Langs modell. Mm. För jag ansåg att den var relativt användbar utanför den psykoanalytiska soffan. Alltså. Mm. Alltså att man flyttar ut det här omtanken om de här olika världarna, behandlingsvärden eller vanliga värden, men samtidigt förstå att de interagerar. Mm. Ja, det var ju helt enkelt att systemtänkandet kom med Langs. Mm. Det var ju så. Jag menar, den, fanns inte den hos tidigare rekordationsteoretiker, tycker du? Nej, det var ju en sån här containerpsykologi alltså. Man slängde in smutsvätten, alltså problemen, och så körde man ett program där alltså, inom. Och där satt terapeuten och där satt patienten och skickade en flaskpost. Det var ju sånt. Alltså det var ju fullständigt vansinnigt. Men det är återigen lätt att raljera över det, för den kontextuella revolutionen, den kom ju inte förrän på 70-talet. Och det är ju intressant, för Langs var samtida med Brunner och dem. Inom akademisk psykologi. Han insåg ju det att det var fullständigt omöjligt att tala om motöverföring och överföring. Alltså sådana idiotiska uppdelningar. Mm. Men alltså det... Men utveckla, det var intressant. Hur... Nej, men du kan inte se, det är inte två sändare och mottagare. Alltså. En interaktion där. Nej, det är ju en helt annan, du måste ha en helt annan bild. Det är ju processer. Mm. Det är ju, du gick ju från en tingmetafysik till en processmetafysik här. Om man tar med fina ord. Men var det så att vissa ändå behöll den gamla metaforen med överföring mot överföring? Ja, visst. Du kan ju göra det, alltså, bara du förstår att det är inte pingpong, va? Alltså den här elementaristiska kausaliteten, alltså, som man kallar det för. Det var Hume egentligen, filosofen, som tog fram. Ja. Idag har vi ju för fasen alltså, cirkulär kausalitet och sådana. Det är sådana saker som jag kommer att intressera mig för sen och undervisa. Ungefär som jag satt på en klinik alltså, och handlade enstaka personer. Mm. Och sen naturligtvis när de kom tillbaka till sina arbetssituation så förkulade det, för det var språket och allting. Det var ju i en annan frame, va? Man skulle behöva träffa hela mottagningen där. Ja, det måste ju, på något sätt måste det göras. Man måste i alla fall alltså, tackla de olika nivåerna. Va? Mm. Och förstå att de spelar roll. Nu blev det då att jag kunde kritisera. När klienten, eller den jag handledde, kom tillbaka och sen gjorde misstagen igen enligt mig då. Mm. Så skyllde jag ju på klienten, eller den jag handledde, det var ju fullständigt fel. Va? Mm. Vad skulle den personen göra när den kom tillbaka till sin arbetsplats? Mm. Där man hade ett språk, där man hade verifierat allting alltså. Där gick en borderline och där gick en läkare. Va? Mm. Jag menar, hur skulle den stackars människan... så att säga skydda sig mot den språkkultur som var på den kliniken eller i den. Det är ju kan för mig att sitta där. Mm. Så efterhand så fick jag ju backa där. Jag kunde säga det, antagligen är det så att när du kommer tillbaka till ditt jobb och så vidare så kommer man att se alltså på det här så på gammalt sätt. Mm. Det språket som, om du vill föra in ett nytt språkbruk där och så vidare, du kommer antagligen få vissa problem och det kommer att kräva mycket av det att kunna påverka och framföra din. Men hur tänker du kring den här GF-rörelsen som är lite mer kollektivistisk och åtminstone lite närmare ett systemtänkande som man satsar på grupper och förändringar i organisationer? Så det måste ju passat in ganska väl. Ja, men det var återigen det att det var ju en oerhörd intensitet. Jag var ju med på de mötena och det var ju väldigt roligt. Det var ju väldigt entusiasm.
den här gruppterapeutiska forum. Men det är precis som det lyfter aldrig till abstrakta nivåer. Mm. Och då är det kört. Va? Men vad ska vi förklara? Det blir bara att så här gör vi, va? Det blir det. Mm. Vi tar hänsyn till det och vi anser att gruppen är viktigare än individ, så kan man säga. Va? Men om man går tillbaka till den här psykoterapiutvecklingen här, så kan man se någon slags individualism då, som är slutet på 60-talet då, när psykoanalysen är... Extrem individualism. Precis, och sen kommer det GF med extrem grupptänkande. Sen verkar det som att det går tillbaka igen till någon individualism när psykoterapin etableras då, med utbildningarna och så. Så det verkar... Och sen kommer i och för sig systemtänkandet in där också, så det blir, men det blir mer sidospår. Det blir familjeterapeuterna en liten grupp och sen är individualterapeuterna ett annat spår. Mm. Ja, den höll ju väldigt kort tiden i Lund. Och det var ju väldigt, det folk var mest intresserade, det var ju de här weekend-samlingar, där man kunde dricka vin och hora hur man ville. Det, alltså, det var ju... Det kan göra liksom partystämningen där. Liksom. Ja, det var en partystämning, var det inte det, Gunnar? Ja, det var så... du med på dem också? De här... Ja, herregud. Alltså. Men du, Gunnar, du är ju observatör här, står lite grann utanför systemet. Alltså det systemet som vi funderar över, det är liksom en framväxande psykoterapi, etablissemanget. Ja, det är lördagsöppet nu också. Precis. Systemet så står du utanför. Vad har du för synpunkt på den utvecklingen? Vilken då menar du? Institutionaliseringen av psykoterapi. För du var ju ändå med en tid innan de statliga utbildningen och du var med när tusen blommor blommade på början av 70-talet. Och... Jag var allergiker, jag tålde dem inte. Det var så. Det gick inte. Det Nej, men okej. Okay. Så du var tvungen att dra en bit undan. Men du skulle ändå se på avstånd ju. Ja. Vad tycker du att det blev av det? En tumme. Ja. Alltså när ni frågar mig detta, jag vet inte hur det står till idag. Nej. Idag är ju, men säger, generellt så psykoterapin har ju blivit en slags etablerad praxis i samhället. Ja. Tvekan. Det skulle inte vara alls självklart för bara... Nej, det är både för- och nackdelar med den delen naturligtvis. Men ni kämpar ju, jag tänker när Hasse började där på 70-talet så var det ju, fanns det inte så mycket psykoterapi. Men nu ni menar den delen av institutionen? Nej. Det hade blivit liksom... Jag ser det som positivt ur en synvinkel. Alltså sen är det ju, naturligtvis idag är det ju nästan bara, visst ni, de här räknar ju kognitivt enbart ju. Mm. Alltså den kognitiva, som jag känner till, men som sagt var, jag har inte varit inblandad i det på länge. Alltså, men den kognitiva verkar ju lite uppblandad nu, så nu har vi ju sån här revival, så nu smyger sig de här dynamiska elementen tillbaks. Jaha. De återassimilerar det. Kyrkohelens återkomst. Ja, han kommer. Ja, men. Men du hade ingen åsikt om det då på den tiden när du såg att det började växa fram en psykoterapiverksamhet, att den, så att säga, den skulle så småningom regleras in i och etableras på ett sätt som inte det skett någon annanstans i världen egentligen ju. Den blir statlig. Mm. Och vissa sådana här riktningar inom psykoterapin, gestaltterapi, psykodrama och så vidare, den skulle så att säga mönstras ut så småningom och så. Du har ju åsett hela detta ju. Ja, men jag har ju alltid varit väldigt skeptisk till den här top-down-styrningen, alltså från socialstyrelsen och allting sånt. Alltså det är ju, det var ju så under en lång tid, det skulle ju bara vara kognitivt. Det har kommit nu, ja. Ja, men det är ju order, jag menar det är ju inte lätt för personer som jobbar, kan jag gissa, på en klinik som inte alls skriver under på detta. Så. Men återigen så krävs det ju, här krävs det ju alltså återigen en systemisk analys av den här utvecklingen. Och det som styr den här, det är DSM. Det är DSM som styr detta. Detta har jag skrivit om och så det kan ni få en uppsats. Ja. Jag har skrivit om det, där. Inte just det, men DSM gick tillbaka till alltså en pseudobehavioristisk syn. Det var ju pseudo därför att man nu till skillnad från Skinner och så vidare så tog man ju hänsyn till hur patienterna kände sig. Va? Mm. Det gjorde man ju inte på Skinners tid, för det var ju inte, det räknar man ju inte med. Va? Ja, det var Black Box. Det var ju Black Box. Det var ju, alltså det subjektiva fick ju inte räknas in. Alltså. Men nu är det ju en satans röra. För nu kallas behavioristerna är ju också mentalister uppe i alltihop. Det går ju inte att skilja ut någonting där.
Alltså det återigen kan det passera. Va? Mm. Mm. Ingen kritiserar det. Mm. Ingen tittar på det. Alltså, ingen, utan det får bara köra på. Alltså. Mm. Det är klart det blir ju en soppa utan like. Mm. Men DSM alltså, är den som har undergrävt alltså, att den psykodynamiska psykologin har försvunnit. Det är inte beroende på att den saknar vetenskaplig trovärdighet och så vidare. Det är politiskt ekonomiskt mm. alltså. Är det? Ja, ja, ja. Det har inte ett skit att göra med det. Alltså den kognitiva psykoterapin är ju så ogrundad så liknar ju någonting. Det är ju en fars. Mm. Men vad den är. Men den kan göra nytta. Va? Det är en annan sak. Mm. Jag menar det, men jag menar dess vetenskapliga fundament. Vi är beyond comprehension. Mm. Ja, magert. Ja, det är bortom anorexin alltså för det. Det är så att det blåser man upp då alltså att det är mer vetenskapligt därför man kan se saker va. Mm. Det är tillbaka till en grov positivism alltså som är för länge sedan mm. borta inom fysik och kemi där man talar om unobservables och processer som inte syns och så vidare. Men här är man tillbaka till 1860 till Kreppelins sätt att se saker alltså det är fullständigt men det passar byråkratin, mm. det passar alltså statistik, mm. det passar allting. Det är livs. Ja, det är, att något immateriellt alltså skulle kunna påverka något materiellt, det är ju bizarrt. Man kan komma till att, det är klart Cartesius kan man väl ändå, det var ju rätt långt tillbaka, kan man väl ursäkta för en stund sedan. Alltså det vi kallar medvetande, det är ett hjärntillstånd mm. som gärna går in och ut. Mm. Men det krånglar till det, så ja, förbannat alltså. Fantastiskt. Mm. Vi hade inte ett seminarium alltså, som ställde frågan om evolutionen. Finns det en evolutionsmekanism för själen och en för kroppen? Mm. Ja, men det är ju 20 seminarier för fan. Alltså bara en sån frågeställning. Mm. Mm. I helvete. Det var för det är krånglatet. Men det är väl som de säger i Borås, det är krånglatet. Alltså skulle det vara möjligt att något mentalt skulle kunna så kallat påverka något materiellt så skulle ju all vetenskap vara väck. Mm. Vi skulle inte lita på något. Mm. Det skulle vara helt individ. Ja just det, det var intressant aspekt. Ja, man måste ta de grova, tunga bombardemanget vet du. Mm. Men folk skyllar sig ändå. Det är för språkkulturen är inte anpassade för. Mm. Det är begripligt, det är inget. Mm. Så att jag menar att hantverket eller teknologin får vi ingen hjälp av. De gör så gott de kan och många gör kanonjobb. Jag har aldrig lärt mig så mycket som de som jobbar utan egentligen veta varför de gjorde det. Mm. Men de hjälper inte psykiatrin. Det var det man idligen hörde när man kom till kliniken. Vi har sån fin kompetens här. Mm. Ja, vad hjälper det, svarade jag. Men inte vet vi vad den består. Och varför. Men vi har förlorat så mycket kompetens här också. Vi att man pratar om att verifiera, förtydliga. Istället för att förstå att det är ju nödvändigt att den praktiska nivån då ser sig i den vetenskapliga spegeln. Mm. Därmed inte ska man inte bedriva vetenskap. Psykoterapi är inte vetenskap. Nej, det är mer tant. Nej. Alltså teknologin vill förändra världen. Mm. Vetenskapen vill förstå världen. Mm. Och de två måste man skilja åt. Alltså. Ja, just det. Alltså, Malmö psykologbyrå jobbar jag ju för då. Och gjorde du det då? Ja, jag gjorde det här. Jag var konsult för. Ja. Och sen gick vi över och startade eget här uppe i Norrlands psykologbyrå. Mm. Och likadant på det sättet. Sen hade ni terapi också? Eller hade du? Nej, ja det hade jag. I Boden hade jag patienter under flera år. Okay. Mm. Det var också svårt därför att de var ofta inblandade i institutioner där man jobbade och sådär. Det var mer, så att säga. Har du nytta av din tid hos Olle Jensen då, när du jobbar som terapeut själv? Ja, då, det var det. Mm. Så att det finns en mycket, vi är bara igen, när man ser tillbaka här som jag gör nu, jag är 77 år och allting. Hur mycket, det har varit en del fruktbara idéer och allting sånt. Mm. Och det bara försvinner. Mm. Det följs inte upp va. Det är bara dagsländer alltså. Nej men det är så. Mm. När jag flyttade från... Det är ett värdefullt perspektiv, det är ändå förmedlat hur gör. Jag menar det... Det är pessimistisk. Jo, jag är pessimistisk, men det är nog alltså realistiskt snarare egentligen. Ja.
Men när jag flyttade från 2003 hit ner så hade jag fruktansvärt mycket psykoanalytisk litteratur. Va? Mm. Jag skänkte ju ett halvt bibliotek till institutionen för psykologi i Lund, i Umeå. Och behöll skivorna, va? Ja, jag har det. Det är bara en bråkdel. Ja. Och då hade jag ju alla årgångar, Sakharinite Quarterly och allt. Men det enda jag har kvar nu, det är International Journal. Alla år. Då tog jag mig tid. Jag tog 5 årgångar på 30-talet, 5 årgångar av Quarterly på 40-talet och 50-talet tittade igen. Ingenting har hänt. Den enda samlingen ser alltså. Mm. Och sen är det kliniska illustrationer som är corroborations. Mm. Jaha. Det grundar sig på 7 års analys och då ska läsare alltså ta ställning till den här. Men du Gunnar, även om alla goda idéer har försvunnit så här. Ja. En sak som har bevarats under i alla fall min yrkesmässigtid, det är dina skämt från 70-talet. Ja, ja, ja. Jag drog just allesammans på vägen upp här alltså. De finns kvar. Ja, de överlever. Ja, ja. Nej, men it's better to be wanted for murder than not being wanted at all. Ja. Tvångsna frågan är en bra spärr mot vad som helst. Ja, det fanns många av dem där. Ja. Jag gjorde inte det inbrottet på Madison Avenue. För samtidigt som det skedde så begick jag ett rån på 5:e avenyn. Ja, det var Edmund Bagley det. Han bekände fel. Ja, just det. Fobi or not fobi, that's a depression. Ja, den körde jag ofta. Visst att man var... Kaka söker maka i det masochistiska bageriet. Jag har vågat att de här trillade i luften. Ja, men det var du mästare på. Ja, det var det. De har överlevt. Ja, det var överlevt. De goda idéerna har inte överlevt, men de har överlevt. Nej, men det är synd ändå. Alltså, men det ser man ju. Att psykoanalysen har ju aldrig haft någon teori i hypotetiskt deduktivt systemet till närheten. Mm. Haft några lösryckta hypoteser och invalt. Mm. Men det är ju samma som du ser alltså när det gäller ADHD, va? Mm. Det var ju ett hypotetiskt begrepp. Va? Mm. De försvarar ju det som om det vore sjukdom typ TBC. Va? Mm. Och där är ju då försvarsläraren inom psykoanalysen. Försvarsläraren, ja, det är några få påståenden. Alltså när fara uppstår alltså, så vill man inte ha med det att göra. Alltså. Mm. Men andra negativa effekter, skam, det går det ju inte alls. Kommer man ju aldrig ifrån, jag kommer ihåg allt skit man har gjort. Jag menar, om du tar en negativ effekt av den typen, va? Mm. Det borde man ändå vara en utmaning. Va? Mm. Varför skiljer sig alltså ångest så, alltså, från shame? Va? Mm. Och kalla det lära, alltså när man snitsar ut en liten slice ur den här pizzan och kallar det... Det är därför det inte kunde leva vidare. Mm. Det får ju ingen syre från andra delar av människan. Det är ju mer än försvar. Va? Mm. Hela affektscenariet, övrig kognition. Och... Mm. Men då var det alltså försvarsläran. Mm. Men just moment är ett bra uttryck. Alltså. Mm. Så man inte höjer upp det till någonting. Det har aldrig varit en teori i den meningen att man har velat... Man vill tro på det här. Alltså. Det är mer religion kanske man skulle säga. Ja, det är mer religion. Jag var inbjuden flera gånger alltså, till psykoanalytiska föreningen i Stockholm. Alltså, så fort jag förde in någon kritisk, alltså, det blev ett ramaskri. Alltså. Man tål inte kritik. Alltså. Mm. För det var ju detsamma som motstånd naturligtvis. Mm, ja, patienter. Jo, de rörde ju. Vad har du emot oss? Är du rädd för oss? Och det är klart att det är ju en kortfristig vinst man får för det. Men i det långa loppet är det hierarki. Ja, jag hade ju som föreläsning botat bra men hämmat bäst. Ja, vi har spänt över mycket här på en gång. Men... Mm. Eller mer frågor kring tillbaka i tiden? Ja, Kjell Bondesson har ju nämnt att du hade seminarier på 60-talet där innan han blev läkare. Han läste nog psykologi tror jag. Ja, det var TBVS-kurser. Det var de. Så de var utanför? Ja, de låg utanför. Det var kvällstid. Det var inte alls i den vardagliga rutinen utan det var kurser jag hade. Nej, det var ju svårt med psykiaterna. De hade ju ingen psykologisk bakgrund alls. Ja, precis. Det är ett svårt yrke det för dem. Men de skulle de plötsligt bara ta i det här. Alltså, så
som då, ja, så de var väl de svåraste, eleverna på det sättet, inte för att de var, att de försvarade sig eller gick till biologin, det kan man begripa, för de hade inga grunder för det. Mm. Psykologerna hade ju någon tanke på, lite filosofiskt tänkande ändå, alltså skillnad mellan reliabilitet och validitet och så, viktiga saker, men det fanns ju inte där. Nej, men det var ju roligt det där med gruppterapeutisk forum, och det var ju var ju väldigt entusiastiska. Den där entusiasmen har man ju inte längre någonstans. Det finns ju inte, det är ju på gott och ont naturligtvis. Så det var ganska roliga tider, låter det som ändå? Ja, det var det, alltså man trodde på och så vidare. Och det var ju revolutionär anda. Ja, psykoanalysen var ju det också då, när i Sverige. Ja, men man fick ju en väldig prestige när man gick i analys, alltså. Även hos professorerna och så där vidare. Men analysen hade ju en emancipatorisk ambition. Ja, visst. Som stämde rätt så bra överens med den revolutionära tidsåldern. Men där har du ju den där, det som också hände då under den tiden, det var, jag var ju god vän med Carl Lesche. Ja, och så vidare, och hans vetenskap. Ja, hans hermeneutiska. Just det. Ja, det där har jag ju kritiserat sönder och samman sen, alltså hermeneutiken har gjort mycket skada. Ah, när den talar om att tolkningar, så är det ju kamouflerade hypoteser som de inte gitter att följa upp. Ja, det var ett sätt att säga. Ja, men det är ju det. Mm. Det var ju faktiskt en av anledningarna, så att jag blir mer och mer skeptisk till psykoanalytisk behandling, om man säger så. Det var ju det att den vilade på en hermeneut. Och det jag såg då som handledare, jag själv, det var det att jag behandlade ju tolkningen och inte patienten. Ja, just det. Det var den. Men det jag övergav det. Alltså. Det är ju, hela hermeneutiken är ju, tolkningsläran är ju oerhört intressant. Det är ju en avart, kan man väl säga. Alltså det från den tyska idealismen, alltså. Att det finns tankar och tolkningar i sig, va? Vid sidan om hjärnan, det har vi dualismen egentligen, alltså. I en annan form. Alltså att det finns, och ett tag var det ju, det var inte så länge sedan, när man sa samhället är en text. Och sådana där grejer. Konstruktivism. Derrida heter han väl. Och alla de här, ja, men även Max Weber, som du läser närmare, och Dilthey. Och man hänvisar till auktoritetskriterien. Freud har sagt, Freud har visat. Men hur har Freud visat? Det här är självklart. Men hur är det självklart? Och så vidare. Det här är obestridliga fakta. Ja, men hur då fakta? Ja, men att ha detta med en tolkning till exempel. Hur man rör ihop detta, alltså. En dröm som patienten berättar, det är ett faktum. Men tolkningen av den är inget faktum. Jag blandade Freud ihop, alltså, så han talar ju om drömtolkningen som faktum. Hade det varit Jung istället, som hade det blivit en annan tolkning. Det hade varit ett nytt faktum. Vi har bara ett enda faktum. Patientens dröm. Freud trodde ju det, alltså, att om patienten höll med om tolkningen, så var den rätt. Protesterade han, så var det ju ännu rättare. För då var ju det då var det ju hotfullt, va. Så det var ju rätt hur man vände och vred på det. Det är hela det där är harakiri på sikt. Man kan trösta sig med detta. Grupperna kunde trösta sig med det. Psykoanalytiska föreningen kunde trösta sig med det, med den här inställningen. Och de finns på sikt, så går det under. Precis. Nej, men det blir bundet till personer väldigt mycket. Freud har sagt att auktoritetsbundenheten, jag själv satt i den, alltså, oerhört när jag föreläst och så vidare. Som han har visat. Men vad fan, hur har de visat det? Men det är fortfarande ganska mystiskt hur terapi går till. Alltså, det tror jag. Det är något slags hantverk som man på något sätt gör. Du kanske inte håller med där. Jo, men jag är helt gå på magkänsla och intuitiv och har någon känsla av att jag har rätt, men kan inte liksom förklara. Och, så. Och vad som gör att de blir bättre? Det här är ju hypoteser som man borde titta på, liksom, i de här grejerna. Det är ju, jag menar, Coates psykologi, men det var trots hans konstiga tankar.
skar av mot instinktsteori och allt det där, alltså, så var det nog höjdpunkten. När de, för det kunde du koppla alltså, självobjektpsykologi till exempel Piagets utvecklingsstadier. Alltså. Det gjorde han inte själv? Nej. Men det var ju Bach gjorde ju det. Alltså, okay. Och så vidare. Det kunde man ju se. Och, en hypotes är det att när du har patient också, du fungerar alltså med ett ska vi säga, behovsgratifierande schema. Va? Du är ingen person i den bemärkelse. Du är en förlängning, en tredje arm alltså, och så vidare. Under en tid va? Ja, där individen får, det är en hypotes från min sida, det enda jag kan komma fram till alltså, som någon rimlig väg ut ur detta moras, det är att du är alltså någon fast, som man kan uttrycka i vanlig punkt, ingen död punkt alltså, utan en levande punkt så att säga, som är ungefär alltså, som bygger på samma nivå alltså, som Vygotsky säger, pekbeteende alltså. När barnen säger mamma och så vidare så menar inte den begreppet mamma, mor som föder barn, utan det är ett behov som finns just nu som ska tillfredsställas. Ja, just det, som kallas mamma. Ja, du pekbeteende, han är väldigt bra, Vygotsky är väldigt användbar alltså, för de här grejerna. Med också en sån här som fiskas fram liksom, ja. Långt senare. Och, och då går de vidare alltså. Ja, just det, de får, ja, just det. Ja. Det finns ju massor av såna här fina infall inom den psykodynamiska psykologins historia. Men det förs ju inte, för det är glömt. Kom jag föreläsare om Bach idag, ingen fan vet vem han är. Kot vet de inte vem det är. Nej. Det är historielöst alltså. I fullständigt historia, utan historia då kommer det ingen vart. Evidensbaserat som det kallas idag är ju fullständigt groteskt. Alltså, det är ju black box psykologi. Det är för fasen bara att det har visat sig fungera eller någonting sånt, det har de ju blåst upp, evidens. Jag menar, som Socialstyrelsen säger att vetenskapligt bevisat att kognitiv psykoterapi fungerar och så vidare. Helvete det. Det är inte bevisat. Det är inte ett skit. Alltså, det går ju inte att bevisa. De är inte ens överens om vad begreppet kognitiv betyder. Alltså. Det är ju så groteskt, alltså det är ju den nivån, det får man ju hålla reda på, alltså det här, den politiska makronivån, den vet nästan ingenting om sånt här, den pratar skit. Den vill ha igenom vissa grejer, alltså de ekonomiska andra skäl, så ska alla bedriva kognitiv, alla ska använda DSM. Det är påbud uppifrån, det är top-down-styrning, alltså. Det är bara att slänga sig med det här och, 9 filmstjärnor och 10 använder Lux. Ja, det. Ja, allt möjligt. Det var länge sedan du använde. Ja, det är klassiskt. Ja, klassisk. 9 alkoholister och 10 dricker sprit. Alltså, som gör. Väldigt upplysande. Kaftologiska sällskapet. Kaffeln. Ja, herregud. Ja, så ni träffas så sällan då i det här sällskapet, för det låter som att ni skulle kunna ha kul och roliga vetenskapliga diskussioner. Ja, det har vi då. Vi träffas ju här. Vi har en vetenskaplig fest. Aha. Där vi missar intellekt. Där vi går från synaps till snaps. Ja. Vi är 8-tiden på kvällen. Men ni blir inte rädda med att... Ja, nej, det är det riktiga mötet. Du sitter inte med varsin snabb framför dig. Nej, det heter det. Jag har det på menyn. Från synaps till snaps. Jo, men det blir roliga grejer alltså, det är skoj. Jag tycker framförallt att fysiker är väldigt roligt att prata med. Jag tar mig hem med bussen från jobbet en eftermiddag i januari 2016 och funderar lite grann på inspelningen av intervjun med Gunnar Windahl. Av diskussionerna kring intervjun med Hasse Lidman och Gunnar Windahl, så förstår man ju att det var en väldigt stor entusiasm så här i början på psykoterapieran i Skåne. Vilken tycks ha svalnat av så småningom fram till dagens mer kontrollerade psykoterapiformer. Intrycket av Gunnar är lite förvirrande. Han verkar vara väldigt kritisk mot väldigt många företeelser inom psykologin och psykoterapin och filosofin.
Men det kanske är hans uppgift också att vara en vetenskapsteoretisk kritiker som ifrågasätter och kryddar ifrågasättandet med inslag av skämtsamhet och vitsighet. Vilket tycks vara hans insignum eller tecken. Men man blir inte särskilt mycket klokare över så att säga, det som man söker efter. Så vi får söka vidare och se vad vi får fram för någonting från andra intervjuer framöver.